I den här uppgiften så ska jag studera vad anger lutningen i det här diagrammet och vilken blir enheten. För jag har då en graf här som är beskriven med en rät linje på något sätt så här. Och lutningen, vad anger den? Och jag brukar tänka på räta linjens ekvation och bestämningen av lutningen, alltså k-värdet här. K är lika med förändring i y-led genom förändring i x-led. Och det här brukar vara min hjälp för att hitta de här storheterna och hitta den här enheten. Så jag tittar på lutningen. Och så tittar jag förändring i y-led. Det är ju alltså då en förändring av volym. Så det är alltså en förändring av volym dividerat med förändring av en längd. Så det är delta L här. Ja, vad kan det här tänkas vara? Ja, det kommer att bli enkelt om vi börjar med att titta på enheten. Vilken enhet har jag för y-ledet? Jo, det är kubikcentimeter. Centimeter 3. Och så gör jag på samma sätt att jag tar det dividerat med enheten för x-ledet som är centimeter då. Så här har jag centimeter upphöjt till 3 dividerat med centimeter. Och då är det på precis samma sätt som om det var en siffra här. Har jag en siffra upphöjt till 3 dividerat med samma siffra så blir det detsamma som att ta den här siffran, eller i det här fallet då centimeter, och upphöja den till 2. Så enheten för det här blir alltså kvadratcentimeter. Kvadratcentimeter, det är ju detsamma som en area. Så det här storheten, alltså det pratar vi pratar om en area. Vi pratar om en tvärsnittsarea på den här staven. Så den här lutningen anger, den anger tvärsnittsarean för den här staven. Tvärsnittsarean för staven. Och enheten blir kvadratcentimeter. Så.